Hjärtligt välkomna till Studio Klagomuren. Dagens tema: rysk partiledare varnar för tredje världskriget. Partiledaren Svetlana Peyonova, Volja-partiet, vänder sig till alla ryska medborgare och till alla människor över hela världen. Hon varnar för den akuta faran för det tredje världskrig. Citat Peyonova: vi vet att vare sig den första eller andra världskriget startade på grund av de provokationerna som har berättats för oss. Nu mognar det tredje världskriget och provokationen har redan skett. Jag talar om invånarnas död i två syriska byar. Detta grymma blodbad blir tillskrivet de syriska regeringens trupper, men vi vet att det är en förfalskning. Vi kommer att stå upp för att skydda Syrien, Iran och Azerbaijan, och när allt kommer omkring kommer vi skydda oss själva. Kära medborgare i Ryssland och över hela världen, protestera på varje sätt och vis. Befria er från apatin, från lättjan och från fegheten. Ett vidare citat från Svetlana Peyonova: vi lever i epoken där världen regeras av ett par herrar, som faktiskt redan är en världsregering. Därvid handlar det sig om den inflytelserikaste familjerna i Storbritannien och USA. De äger omkring 90% av världsrikedomen, finansväsendet, ekonomin, vapenindustri, råoljan, massmedien och världspolitiken.